jag välkommen till Lyckans gård i Hoveberg. Jag heter Åsil och idag vill jag sjunga och spela en enkel melodi som du kan vara med och sjunga. Den heter bara I am. Och det är också allt. Det är allt som jag sjunger. I am.
bara låt det expandera inom dig. Tack för den här stunden. Tack för att du ville dela de här ögonblicken med mig. Att kliva in i varande. Där vi är. I den här stillheten så kan jag känna hur jag blir ett med vattnet. Jag kan känna hur jag blir ett med vinden. Känna vinden som smeker min hud. Ljudet av vinden i mina öron. Känna stenarna jag sitter på. Jag blir ett med stenarna, ett med jorden. Jag kan känna den inre elden. Den inre kraften, livsenergin. Som stannar i och genom. Du är välkommen att ta ett medvetet djupa andetag. Ta kontakt med det du sitter eller ligger på. Känna kontakten med Moder Jord. Kanske lägga en hand över hjärtat. Känna handen över hjärtat. Känna
kärleken och omsorgen som finns i din hand. Har du ögonen stängda är du välkommen att öppna dina ögon och titta runt. Titta på dig själv. Vilken fantastisk människa du är. Jag älskar dig. Jag tackar dig och respekterar dig. Jag önskar dig det allra bästa. Tills vi ses igen.